sådär, då är vi strax klara här med första halvleken mellan Lindome och Halmia. Och det står 0-0 som du kan se. Det har varit en jämn första halvlek får man nog säga. Antalet chanser, antalet hörnor ungefär lika fördelat. Och hyfsat bra spel faktiskt. Och det verkar ju som båda lagen har ordning på sina försvar, det är helt klart. Så att vi ska se om du skriver något. Precis så. Vi kollar läget som heter i våra datorer. Vi ska se om vi får upp lagledaren i Halmia har lovat att komma upp. Vi står ju hyfsat bra till idag på Lindoms gröna plan. Konstgräsbana idag. Så att det är bra bollspel idag, helt klart. Passningarna går fram. Så vi väntar på... Lagledaren i... Där har vi honom. Då ska vi se om vi kan komma i bild också. Vi ska se här om jag har ordning på mina... Bara sätta på och stänga av. Ja. Hallå, hallå. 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 Där har vi ljud, ja. Då ska vi se om vi kan köra... Där har vi bilden också. Ja, du får presentera dig. Ja. Hur var namnet? Oskar Rämeni, lagledare i Salmia. Precis, va? Du var på väg att säga fel där. Ja. Ja. Men du är från Halmstad i alla fall. Ja, det är jag. Och vackra röda tröjor har ni idag. Ni är bortalag idag. Vad tycker du om matchen hittills? Ja, det ser väl ungefär ut som förra matchen. Vi har bollen och de kör på kontringar. Precis som Fesper försökt göra. Så att det gäller bara att klämma dit den. Nu är. Och det är som vi sa förra matchen. Vi kommer här i andra halvlek. Du, den... Vi känner ju av vinden där vi står. Tror du spelarna känner av vinden på banan? Nej, det är nog inte så mycket. För jag känner inte av någonting i arbetarbaset. Så att det är inte så mycket där nere. Nej, okay. Vad tycker du om planen? Det är ju konstgräs idag. Hur känns det? Känns bra. Vi har kört på konstgräs nu i Torstes. Och så har kört på vanlig gräs igår. Men vi har ju tränat på konstgräs hela vintern. Så att det ska inte vara några problem alls. Det är en fördel med ett spel, eller? Ja, med vårt spel är det. Helt klart. Det halvveken här, vad tror du om det? Nej, jag tror att vi kommer sätta en eller två pinnar. Nej, man måste ju tro på, på sitt lag naturligtvis. Ribic är inte med idag. Varför är han inte här med? Han är skadad. Han fick en liten smäll här förra matchen. Vi skulle haft med honom, men han ringde i morse så att det går inte. Så att vi lämnade honom hemma. Jag tittar på trupperna här. Om man då jämför på, jag ser 24 nummer eller 24 namn på Lindome så här, och jag ser ett antal, ja, några mindre. Är ni en kort trupp som det heter? Vi är ju runt 20 man i A-truppen. Sen har vi ju en B-trupp som vi tränar för helt och hållet för sig själva. Så att vi har en trupp på 20 man och den kör vi runt på. Det räcker? Ja, då. Det har du gjort hittills, så att det har vi gjort de andra åren också. Jo då, det ska räcka. Det andra gruppen som det heter, spelar de seriespel eller? Ja, de spelar ju seriespel. De spelade igår mot Varberg. Så det nog fick de stryk med 5-2. Så att när vi tittar på de spelarna också, så är det något som vi behöver flytta upp, så gör vi det. Okej, men vi får tacka så mycket då, så hoppas vi efter matchen kanske att vi kan få ett lite samtal också. Ja, det ska vi nog kunna ordna. Ja, det är bra. Tack så mycket. Okej, då hade vi lagledaren i Halmstad då. Eller, ja, Halmia, vi får inte säga Halmstad, för då blir det HBK, och det är inte idag, men det är Halmstadlag i alla fall. Halmia, IS, idrottssällskapet Halmia. Så att härifrån så tycker vi väl att det ser jämnt ut, som det heter. Det är två lag som spelar egentligen, två bra försvar faktiskt. Två bra målvakter, Vibron i Lindome och Tjeck i Halmia. Så att det vill bara se fram emot andra halvlek. Du får gärna skriva i chatten om du känner för det, i Facebook-chatten. Vi tar alltså en paus här nu och värmer oss. Det är kallt när man inte är i solen. Så att
Men vi är tvungna, vi är tvungna att stå i skugga idag. Men det är väldigt bra här i Lindome, det ska du veta. Det är en väldigt fin bana, konstgräsplan och föreningen. Och det är folket som är här. Det är underbart att vara här och sända matchen. Så att skriver du något i chatten så hör vi naturligtvis av oss direkt. Va? Så att det får du gärna känna på chatt. Facebook-chatten som det heter. Vi tar en liten paus och så är vi tillbaka när andra halvleken startar. Yeah, oh, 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 yeah, oh
Så där, då är det dags för andra halvleken. Och i halvtid är ställningen mellan Lilla Torg och Assyriska 1-0. Varbergs Boys Kvarnby 0-2. Klagshamn Ramlösa 1-1. Andra halvleken, det står 0-0. Det är Halmia i rött och Lindom är hemmalaget då. Vitt, vita tröjor och svarta byxor. 0-0. Ja, det är härligt. Daniel Blomqvist skriver där att Edvall har koll på vattenflaskorna. Ja, det är underbart att du är med i chatten. Och då väntar vi bara på att domaren ska blåsa till. Där kommer signalen. Linda med bollen. Som sagt, det handlar om att göra mål som vanligt. Enda fördelen jag kan se då om man har bytt sida är att man har solen med sig i Halmia nu. Och man har med sig den eventuella vinden också. Blåser inte så mycket ändå. Ja, det bojar. Så är det Kristoffer Jakobsson. Och så är det Linda. Ja, koppar sin spel i Halmia. Och så får man sin första hörna i andra halvlek. Martin Svensson som hjälpte till att få den. Nummer 12 i Halmia. Och då tar vi hörna. Kommer att. Där kommer hörnan. Ja, långt ut. Det är skott i alla fall, men inte speciellt farligt. Ja, vi får i alla fall rycka in. Ja, Boja jagar högkanten och bollen rinner ut. Inkast för Lindom. Härligt att det är med där. Pierre är med och tittar också. Så trillar man boll i Halmia nu. Då har vi Boman, han spelade i Fjärås förra året, nummer 7 i Halmia. Han gjorde en väldigt bra match när Halmia mötte Fässberg förra omgången. Boman, nummer 7 i Halmia. Och Bibron får sparka ifrån sig ordentligt. Då tar vi inkast i Halmia. Se om de har någon långkastare i Halmia också. Han hade ju långkastare i nummer 10 där, Lindholm. Ja, man tar en kort variant. Ja, vi ska se om vi kan se någon repris på den där. I alla fall ett läge.
Ja, ska vi se om Vibron kan sparka ut lika långt åt det här hållet. Ja, här vinden tar tag i bollen. Så att den påverkar i alla fall vind ifrån vänster över banan. Ifrån havssidan, som det heter. Det är inte långt ifrån Västerhavet här. Ja, check lång boll och då måste han räkna med vinden för att ta tag i den. Ja, halvliga inspark. 49:e minut. Ja, boll på högkanten nu. Boman. Och så får han hjälp av Bojar och så får han hjälp av Kristoffer Jakobsson. Lindahl som försöker ta igen sig om 3-4 man där i Lindholmen som sluter tätt i försvar. Martin Svensson som kastar till, ja, vad blev det där? Det blev ett inkast igen för halv. Ska se om de kan hitta någon lång kastare också. Ja, Boman ska kasta i alla fall. Inte om han är känd för någon långkastare. Nej, verkar inte så. Och då har frispark Lindholm. Ja, vi ska kolla nu om Vibron får iväg sina långa insparkar från det hållet också. Se hur mycket vinden påverkar. Han har bra utspark. Ja, Lindholm med möjlighet här. Strax utanför. Oj, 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 oj. Mycket nära där. Ska se. Kommer det prisen. Och check, han måste sträcka sig och få göra hörna på den där. Ja, det var resultatet av Vibron långa inspark där och så kom bollen hela vägen upp. Då har vi 53:e minuten. Då har vi hörna för Lindholm. Kommer. Ja, den kommer ner. Tas om hand utav Halmia och av inkast. Det är Henrik Lavenius som kastar.
Ja, en löpboll. Det är Viktor Belander. Han inte med den bollen. Bollen rullar snabbt i medvind. Har vi frispark för halv. Ja, för Lindom är det naturligtvis. Lavenius, Henrik Lavenius ska lägga den här. Man samlar sig uppe i Halmias straffområde. Nickas bort. Så vänder spelet. Ja, det är Bojar. Däremot skottet sådär. Ja, det var inte Bojar. Det var, vi ska se om det var som sköt. Vibron hade inga större problem. Och så har vi en Lindome-spelare som har gjort sig illa. Tar sig åt låret till höften. Ja, han verkar ha gjort sig ordentligt illa faktiskt. Ja, han är på benen i alla fall. Ja, tar vi inkast för Lindome. Henrik Lavenius. Nummer 11. Ja, Linda lägger ut på vänster. Till sjunde minut. Ja, det är Lavenius som jobbar bra där, så får han han fick inte med sig inkastet. Inkastet till Halmia. Så är det Anders Ahlöf i bollen. Ja, Vibron får vara med också. Vi ser om han hittar någon spelare. Och han drar iväg en boll som går utanför plan. Inkast i halv. Martin Svensson. Klasson slår tillbaka till Martin Svensson och så det.
bojar bollen. Så är Niklas Tåb. Och så försöker man hitta luckan, men ja, Lindome. Det är Alexander Ask som jobbar bra. Jobbar bra där, Emil Jansson i Lindome försvaret. Och så är det Boman. Ja, spelar man väg i Halmia, försöker man komma ut på högkant. Ja, försöker man spela väg igen där. Linda med bollen, ut till Boman. Och så är det Linda. Och sen med total missförstånd där. Ja. Var bra intention i alla fall. Ja, vi är bra som dirigerar sitt mannskap. Ja, Lindome försvaret är väl samlat. Lindome är bra på högsidan. Så, ja, det blev ingen hörna där annars. Bra jobb där. Inkast eller inspark för Halmia. Bra boll ut på vänster. Ett försök till inspel i alla fall. Kommer nästa långa boll. Ovanligt för Almia. Långbollar.
så hade vi en möjlig chans där. Så ska se om vi kan se reprisen i alla fall. Han får, kan inte ta emot den riktigt där. Tobias Lövgren i Lindome där. Ja, Lindome ska se om han kommer in. In i straffområdet i alla fall. Och på väg att få in bollen. Man. Inspark till halvningen. Ja, vad blev det? Det blev en hörna. Eller? Det blev en hörna. Då har vi hörna till Lindome. Från vänster räknat ifrån han med målvakten. Se om de undrar varför de gör korta hörnor, men det finns väl en anledning till det kanske. Ja, nu går han in i straffområdet. In med bollen i straffområdet, det är melodin. Direkt, så fort det går. Kommer bollen. Ja, lyckas bort utav Halmia. Och då försvann den möjligheten. Lindome gör ett byte, utgick nummer 17, Tobias Lövgren, och han ersattes utav nummer 14, Kristoffer Wikström. Ja, nummer 14, Kristoffer Wikström kommer in i Lindome. Wikström, född 88. Lindome försvaret väl samlat. Och möjlighet, chansmöjlighet där. Ja, vi ska titta på reprisen. Det är Marcus Eriksson, men bollen utanför vänster stolpen för Jonas Käck i halvmen. Ja, en bra chans för Lindome där. Eriksson som kommer ifrån Lerkils IF. Ja, inkast för Lindome. Ser ut som de har lite mer bråttom spelarna nu för att hitta ett avslut. Så Linda åker på en smälla, får med sig frisparken också. Nummer 20 i Halmia. Spelande tränare. Peter Linda. Ja, bojar vid bollen. Han lägger det på rätt ställe också. Där var rätt ställe.
Ja, hyfsat läge för att få en bra målchans. Ja, bra boll in. Och så jobbar man väldigt bra där i Lindholmen försvar. Bra löpning. Där börjar ju bollen. Vi får se om man kan hitta målgörande i förra matchen för Almia. Och ser ut till Velander. Velander försöker få in bollen. Ja, bra utrustning där utav Tjeck. Farligt läge annars. Och Tjeck. Domaren, han ska titta till vad händer med Tjeck då. Då har vi på klockan, 70:e minuten. 20 minuter kvar. 0-0 ens väg. Och sagt var två bra försvar som i båda lagen. Se om man hinner den där bollen, ja. Ja, avblåst. Inspark för Lindholm. Bra boll. Ja, han hinner upp den också. Henrik Lavenius. Får han in den och kommer möjligt. Ja, hyfsat skott. Mycket bra där. Matchens bästa. Där kommer skottet. Strax utanför vänsterkrysset för Jonas Tjeck. Härligt att se. Och då har vi en hörna för Lindome. Ett härligt skott där. Vem var det som fick på den? Lagerstedt. Lagerstedt. Kanonkille där. Sagt vad, båda lagen har haft chanser. Båda lagen har bra försvar också. Härlig boll ut till Boman. Och försöker han direktpassa. Nummer 7 i Halmia. Killen som hade spelat i Fjärås förra säsongen. Så är det Tåb, Niklas Tåb. Boman. Och så ser om Boman kan dra på. Här gör han inte. Han lägger ut den. Och då blir det totalstopp för Bojar där. Stor och stadig Lindholms försvarare i väg. Thank you.
försöker man få in bollen, missförstånd, men Lindom är... Inspark vid Brom. Ja, ska vi se om vi kan hitta på något innan matchen är slut. 75 minuter. 0-0. Det har varit några hyfsade chanser i alla fall. Det är mål vi vill se. Frispark. Ja, det kan bli en hyfsad farlig frispark detta. Nej, man spelar domaren. Vi får gå om den här frispark. Ja, hyfsad frispark. Beroende på att man kan lägga in bollen i inom ett straffområde. Och så börjar vi fightas om utrymmet där. Kommer bollen. Han skjuter nästan mitt på. Nickas bort. Ja, då har vi en hörna för Halmia. Här kom bollen. Ja, nickas bort. Så Boman, nu får han två man på sig i alla fall. Ja, han fick med sig inkast. Ja, den studsade på. Jag ska se där, den studsar faktiskt på ribban. Ja, 78 minuter 0-0. Och så är domaren som... Ja, vad är frågan om? Varför blåste han det? Ingen förstår varför domaren blåste. Det är sorgligt. Ja, vi kör i alla fall. Domaren döm. Vibron slog bara iväg bollen. Nu är det Halmia. Ja, till Peter Lindau. Och bollen rinner ur planen. 79 minuter. 0-0.
Marcus Eriksson får han med sig bollen. Ja, det är bra gjort där. Han hade tre halvmeter spelare på sig. Och en boll som bara försvinner. Henrik Lavenius. Sätter på att få på ett skott på långt håll. 80 minuter. 10 minuter kvar. Lång boll ut på vänsterkanten. Se om man kan hitta på dem med den där. Linda nickar ner till Boman och så håller man i bollen. Ja, den dömer domaren till Halmias fördel. Bra löpning. Och så trampar han på bollen så att han... Ja, Lindome jagar vi. Får han in bollen. Tas om hand utav Halmia försvaret där. Niklas Tåb jagar. Ja, blir han av med bollen. Återigen stoppar ut av Lindome försvar. Så lång boll. Försök till att nå. Vad heter han där? Kristoffer Wikström. Anders Ahlö som försöker se ut på högerkanten. Och en boll som går till Halmia försvar. Thank you.
Lindholm håller i bollen. Och så får man en hörna igen. Ja, man har chanser. Frågan är ju om något lag kan få någon extra poäng idag eller inte. Ja, vänder spelare, långboll ut på vänsterkanten. Lindholm tar hand om det. Ja, i frispark. Ja, kan bli ett hyfsat läge om man får in bollen. Henrik Lavenius lägger frispark. Ja, bra boll. Ja, Jonas Käck tar honom. Målvakten i halv. Och så en lång boll hela vägen. Ja, går det så går det. Ja, 88:e minuten. Då har vi inte så mycket kvar utav matchen. Till att göra ett mål nu om man vill ha extra poäng. Eller full poäng. Till 9 minuten, se om vi får hitta på något mer. Se om domaren har lagt på någonting, borde inte ha lagt på speciellt mycket. Kör vidare, säger domaren. Malmö jag får någon chans innan pipan går för full tid. Vi är bra nu, rusar ut där. 0-0, 90:e minuten.
Se om domaren har lagt på någonting. Lindom med möjlighet. In med bollen. Och där är det farlig chans i alla fall. Ska se om vi kan se reprisen där. Ja, det blir en möjlighet i alla fall. Robin kast. Måste, kan inte vara så mycket kvar på matchen nu. Ja, det är Fredrik Johansson och 28 i som har kommit in i hallen också. Niklas Tov lägger lång boll. Ja, vi är bra om att tvungna att rusa ut det. Vi vet inte hur mycket domar han lagt på, eller? Nej, han berättar inte det. Nej, okej. Okay. Ja, kan inte vara så mycket kvar i alla fall. 92 minuter, 91 minuten. 92 minuter nu. Där har vi pipan fulltid. 0-0. Lindholm är Halmia. Och där är matchen slut och sen slutar alltså 0-0. Och nästa lördag den 1 maj då har vi återigen en hemmamatch för Lindome och då är det derby mellan Lindome och Västberg. Nu är det den 1 maj klockan 15. Ja, Lindome, tackar vi varandra för en bra match. Den slutar alltså 0-0 idag. Och det var två lag som tog ut varandra. Det är väl ett antal chanser i alla fall under matchen. Jag hoppas att vi får hit i alla fall en eller två personer för intervju efter matchen. Så det är som sagt var 0-0 slutar matchen i 92 minuten och två lag som hade två bra målvakter. Vi bra i Lindome och Tjeck i Halmia. Och sen hade man två bra försvar också. Så att det blev en jämn match med chanser som så att säga tog ut varandra. Så att hyfsat bra match också. Bra plan framförallt som gjorde att det blev en bra match. Och inte alls någon tråkig match, absolut inte. Utan underhållning. Så att det var kul att vara med idag. Och så hoppas vi får hit tränaren ifrån där har vi spelaren, tränaren Peter Lindau ifrån Halmstad. Det hade varit kul om han hade kommit hit upp. Men vi hoppas få upp lagledaren i alla fall. Så att hoppas att han kommer. Sagt vad vi tittar i chatten också. Har du något att skriva i chatten så klart du ska höra av dig. Vi vet att den 1 maj så
är vi nere i Örjansvall, Halmstad, för att då spelar Halmia mot Klagshamn, om jag inte minns fel. Den matchen ska vi sända. Så att vi ser fram emot att vi får möjlighet att sända den matchen. Så att då ser vi att folk är på väg att lämna banan. Där kommer jag, vad härligt. Då ska vi se att vi kan få rätt här. Så där, då är vi i bild igen och då ska vi se att vi får ljud i micken. Så där, då ska vi se att vi har ljud också. Hallå, hallå. Där har vi ljudet. Ja. Vi kommer lite närmare. Lagledaren i Halmia. Hur känns det efter matchen? 0-0? Ja, lite besviket faktiskt. Det såg vi på spelarna, men det känns riktigt besviket att det blir 0-0 bara. Vi måste göra mål på våra chanser helt klart. Och, tyvärr så lyckas det här. Lindomen försvarar sig jävligt bra. Riktigt bra lag faktiskt. Så att vi får vara nöjda med 0-0. Nej, vi märkte ju att det var två bra försvar idag. Det var två bra målvakter, så att man tog ut varandra. Helt klart, helt klart. Lindholm har ett riktigt bra lag och vi har ju en av, och jag hoppas på seriens bästa målvakt. Och han visar det idag med att han gjorde en kanonräddning, så att ja då, nej, men vi ska vara nöjda med 0-0. Helt klart. Du, nästa match är den 1 maj nu, va? Ja, det är mot vilka är det? Klagshamn, tror jag. Klagshamn hemma, ja. Så att, nej, vi får ta revansch mot dem istället. Du, vad är, vi som inte har sett Klagshamn förut, vad är det för ett lag? Ingen aning, för vi har inte heller sett dem. Är de nya i serien alltså? De är nya i vår serie. Vi blir uppflyttade hit ju. Så att vi har ingen aning. Vi har ingen aning om Lindomen heller. Så att det är rätt mycket nya lag i serien. Har ni varit här i Lindomen förut? Nej, det har vi inte varit. Vad tyckte du om banan? Ja, det var ju riktigt bra. Var den, helt klart. Vill du ha konstgräs? Ja, både ja och nej. Fotboll ska spelas på riktigt gräs. Ja, men det ska vara hyfsat jämnt, va? Ja, helst ska det väl vara det. Nej, men det ska ju inte ha några problem att spela på konstgräs heller. Men det är som säger, fotboll ska spelas på riktigt gräs. Okay. Du, spelarna idag, är det några, du nämnde ju målvakten där. Vad har du med för spelare idag som du tyckte gjorde bra ifrån sig? Ja, jag ska nog inte ta ut någon överhuvudtaget. Men det är som säger, Torb jobbar riktigt bra där bak. Eller på mitten. Och sen då käkar nu helt suverän där bak. Så att, och så ska jag hålla ord till backlinjen med. Som var riktigt bra idag. Och ja, vi håller med. Det var två bra försvar och två bra målvakter. Och sen tog man ut varandra på mitten. Så att det blev en jämn match. Ja, det blev det faktiskt. Det var två riktigt duktiga lag också. Så att, nej. Vi får knapa på vidare. Det är bara en fråga nu, så att säga. Jag tror många, inklusive mig, vill veta hur tränar ni? Tränar ni inte varje dag, eller hur ser en vecka ut när ni jobbar? Vi har ju träning måndagar, tisdagar, så är vi lediga på onsdagar, så kör vi torsdag, fredag. Och har vi match då på söndag, så kör vi ett pass på lördag förmiddag. Okej, så att det är hyfsat mycket ändå? Ja då, det är det. Så man ska vara vältränare. Du måste bara ta en fråga också. Det blev ju hyfsat, jag tänker på förra matchen mot Fässberg där. Och de hade ju möjlig straff i andra perioderna, eller i andra halvlekarna. Tränar man straffar när ni tränar? Gör ni det? Nej, det gör vi faktiskt inte. vi litar på våra spelare som, om de får en straff så har vi ju tre straffskyttar. Som får ta det i så fall, och det får de avgöra själva på banan som känner för dem mest. En annan fundering också när vi har sett hörnor och så här. Vad är tanken? Ska det vara korta hörnor eller vad är tanken? Vem är det som jag ser oftast lite, själv tycker jag man borde göra långa hörnor nära mål, men det är oftast korta hörnor emellanåt. Ja, det är ju korta hörnor. Vi söker ju in i boxen. Den spelaren som går springande ska ju egentligen ha bollen. Och ibland lyckas det, och ibland lyckas det inte. Så att idag så fick ju Peter ett par bollar in.
våra korta hörnor. Så att ja, vi målar på det vidare. Där ska vi komma på och få folk som fyller på hela tiden. Ibland, som jag säger, ibland lyckas det, ibland lyckas det inte. Därför har vi gått in med oss att vi kör lite långa bollar ibland och lite korta bollar ibland. Så vi varierar lite i år i alla fall. Vad gjorde förra året? Nej, men jättebra. Det är väl bara att önska lycka till med hyfsade resultat de här två första matcherna. Ja, tack ska du ha. Tack ska du ha. Ja. Tack, hej, hej. Okej, det var alltså lagledaren för Halmia som var vänlig nog att ställa upp. Så att vi tittar i chatten också och ser om vi har några kommentarer. Det har vi inte. Men du är välkommen tillbaka till LG Sports. Vi är alltså i Lindome och har sett då Halmia som har kommit upp och spelat mot Lindome. 0-0 i matchen. Som sagt var en bra match, en jämn match och en bra plan inte minst. Vi är tillbaka senast den 1 maj från Örjansvall i Halmstad. Halmia mot Klagshamn. Ska bli intressant att se. Tack ska du ha. Det är tummen upp idag. Ha det bra. Hej då.